Allt är lika trevligt. Mm. Detsamma. Nu ska jag bli lite allvarlig. Om ni tittar på den här bilden. Två herrar, Peter Settman och Micke Leijnegard. Och så tänker ni er att vi är såna där män som skulle kunna åka ut till lägenhetsbordeller inom Stockholms förort och köpa sex av unga tjejer som lurats hit från något fattigt land i öst. Det skulle kunna vara någon av oss. Det skulle kunna vara vem som helst. På det sättet tackar jag dig för idag. Tack, vi ses. Aha. Det skulle också